Välkomna till We Arlanda Stad. Här har vi skapat en unik träningsanläggning. Vi har kombinerat crossfit, paddel och gym. Vi har även en premiumanläggning med riktig trash lounge, snygga duschar, bastu, rent och fint, överallt. Så här ska man trivas, man ska inte bara hitta sin träningsform utan man ska ha riktigt kul när man tränar. Man ska kunna umgås före och efter. Och det spelar ingen roll om man gillar paddel, crossfit, gym. Här är platsen för dig som vill träna och kul på en fräsch anläggning i Stockholm. Jag heter Peter och välkomna till We Arlanda Stad.